Inga ytterligare talare anmälda är överläggningen avslutad. Svaret är ja. Beslutet ska fattas genom omröstning. Det handlar om ifall vi ska bromsa klimatförändringarna eller om vi ska... Att vi i ett givet parlamentariskt läge inte ser någon annan möjlig regeringsbildare. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för röstning. Ja för att godkänna förslaget. Nej för att förkasta förslaget. Är omröstningen avslutad? Svaret är ja. Omröstningen har utfallit med 101 ja-röster, 173 nej-röster. 75 ledamöter har avstått från att rösta. Eftersom mindre än hälften av riksdagens ledamöter har röstat nej har kammaren godkänt förslaget att utse Magdalena Andersson till statsminister.